Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller ska jag kanske säga mukbang, mukbang? Eller ja, brosmakning, brosmakning. Corny Big Strawberry White Chocolate. Ja, jag har inte köpt den här själv, utan jag har faktiskt fått den med en person som jag tycker är väldigt snäll och trevlig. Tyckte att jag skulle prova den här och ja, tyckte att den var väldigt god. Så jag hoppas väl att den är god då, men det tror jag säkert. Ja, så vad är då det här för någonting? Ja, jag tänkte jag skulle ta och läsa lite om den. Corny Big, Sveriges mest köpta muslibar. Ett gott och smakrikt mellanmål i XXL-format. Corny Big Strawberry White Chocolate är en spröddegsbakad snackbar med sötsyrlig smak av jordgubbar doppade i vit choklad, en himmelsk smakkombination med frasiga flingor. Små jordgubbsbitar och en len vit choklad i botten. Alla Corn Musli Bars görs på krispiga flakes och läckra ingredienser som chokladnötter eller torkad frukt. Perfekt när du är sugen på något gott. Ja, så det blir ju spännande det här. Ja, det var väl inte meningen att jag skulle göra ett YouTube-klipp från första början, utan det var bara... Det var en person som var snäll och ville bjuda mig på den här, men jag sa det att ja, men då gör jag gärna ett YouTube-klipp. Så, det blir lite spännande. Ska vi se hur den här ser ut. Jag älskar ju verkligen vit choklad. Ja, så ser den ut. Så, vi tar väl och provar då. Bryter av lite ska vi se. Ja, ganska mjuk får jag lov att säga. Det verkar ju vara väldigt mycket vit choklad precis i botten. Smakar väldigt mycket jordgubb, vilket är positivt tycker jag. Jag gillar ju jordgubb också. Ja. Ganska god faktiskt. Müslibar, ja. Det är inte riktigt sånt jag brukar äta, men det är kul att pröva något nytt. Och smaken, ja, om vi ska sätta ett betyg 8-10. Jag skulle nog sätta en 7 i alla fall. Och vart finns nu den här att köpa då? Ja, den finns bland annat på Coop i Rättvik. Och sen hittar jag den ju på nätet på några olika ställen. Bland annat på klippkungen.se. Och sen har vi den på, vad var det mer för ställe som hade bra pris? App och Hem. De hade väldigt, väldigt bra pris. De tog 8 kronor styck och hade fri frakt. Ja. De här klippkungen tog 12 kronor, men det var 49 i frakt. Ja, då ska man beställa en väldigt massa, men ja. Den finns väl lite butiker lite här och där också. Men det var kul att pröva något nytt. Det är alltid kul och extra kul när någon kommer och bjuder en och säger sådär. Ja, men den här är god. Smaka den här. Det tycker jag är riktigt, riktigt kul. Ja, men det var väl allt för den här gången. Ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll och varmt välkomna tillbaka! Hej då!